börja berätta vad det är för mening för varje sak. Jag tänkte vi skulle anknyta lite grann på våran kurs som vi hade i Stockholm här för ett tag sedan. Och där vi pratade om kärlek och rädsla. Och vi pratade hur vi alla har en pusselbit på livets träd. Man kan också se den här pusselbiten, vår pusselbit i världen. Vi kan se den som ett blad. Du ser det gröna här liksom. Du är ett blad på livets träd också på samma gång som du är en pusselbit. Trädet behöver ha alla sina blad för att kunna hämta näring från ljuset och omgivningen. Blad har ju liksom två sidor. Det har en ovansida och en undersida. Och då tänkte jag, då börjar vi att titta lite grann här på bladets ovansida. Det synliga, det som är levande sida, som vi ser och upplever och vi möter med våra sinnen och så vidare. Va? Och vi pratade också om det här med hur vi möter världen och händelser och allting med rädsla eller med kärlek. Och vilket operativsystem vi väljer att ha. Som jag berättade på kursen då, så kommer ju alltid stunder då rädsla vill komma in. Och då tänkte jag så här att då ska vi ta och titta lite på den där rädslan. Titta i en konstnärlig form. Hur kan rädslan kännas i form av en bild? Spännande, berätta. Och då har jag ställt upp lite symboler här. Liksom. I mitten här som du ser så är det liksom en människa sitter här som ser väldigt trött och uppgiven ut. Du har två figurer, en står på den sidan och en står på den sidan. Den ena figuren som är närmast mig här, den ser ju väldigt kall och frusen ut. Och den andra figuren som står närmast dig där, den ser ju väldigt arg ut. Och de här figurerna, de är liksom egentligen känslor som människan har inuti. Känner du värme inuti? Känner du kyla inuti? Känner du ilska inuti eller känner du glädje inuti? Och sen alltihop är den här centrala delen är ju liksom omgiven utav den här metallringen med ljusen. Det symboliserar lite grann också att den här människan som sitter här i mitten har liksom stängt in sig i sin egen värld. Med sin kyla, med sin ilska. Bakom finns en spegel med ett huvud på en drake. Och som du ser, liksom, människan vänder ju huvudet bort från spegeln. Att det känns för jobbigt att titta i spegeln när man är i det där tillståndet. Ser man kroppsspråk så han sitter mycket spänt. Precis. Så att det här symboliserar liksom det centrala här, symboliserar känslor som vi alla har inom oss. Sen utanför den här cirkeln på bladet här så har vi några ruskiga saker. Här har vi liksom en läskig krokodil. Och där har vi en drakmonster där på andra sidan. Och sen står döden själv gömmer sig bakom här. Och det är saker att du vågar inte liksom lämna den här cirkeln, den här trygga världen, även om den är smärtsam, bara för att det som finns på utsidan känns ännu mer otäckt. Men genom att vi nu har klätt alla de här känslorna i bilder och i symboler, så kan vi liksom skapa en dialog med dem. Liksom. Och vi kan fråga den här frusne mannen att till exempel, varför är du trött? Eller varför är du arg? Och vad vill du mig? Och vi får liksom en relation till att plötsligt, istället för att allt finns inom oss, så finns det utanför oss. Och då kan vi ha en dialog med det. Och på så vis lära oss att kunna förstå de här bitarna. Den ljusa och mörka sidan ibland sitter på axlarna. Ja. Och visslar. Gör så här. Gör så Precis. Ja. Så det är bilden av det. Och sen så
har vi då ljus och mörker. De här 2 klossarna här, svart och en vit. Va? Det symboliserar ju också polariteter liksom. Va? På samma sätt som rädsla och kärlek. Och sen under det här som ni ser, som de vilar på de här klossarna, så har du den gråa färgen där. Va? Och det grått är ju blandningen av vitt och svart som ger liksom en slags balans. Blå, det symboliserar ju intuition, den kraften. Och det orangea, det symboliserar det kreativa, eldelementet, livskraftsenergin, om man säger så. Så att ja, jag vet inte om du har några mera funderingar, Lina. Det här är beskrivningen. Som kommer framåt. Ja, den ser ju lite läskig ut. Den kommer ju liksom... Krokodiler lever ju i vatten, eller hur? Och de vill gärna ha smutsiga vatten också, och muddiga liksom, där de kan gömma sig. Och det så, som jag ser krokodilen där, att det är det som kommer upp i känslans djup var som helst, när som helst, som vi är rädda för vi vet inte var eller när eller hur det ska dyka upp. Nej, som jag ser människan, hon vill inte se, han är jätteledsen och vill inte se framåt. Han är i sin värld, i rädslan. Men precis, det är så fint att se, för nu tror jag du upplever, Lina, här att du känner att du kan se dina känslor utanför dig själv i en form av en bild och liksom relatera till det liksom. Om du vill kan du välja någon figur och ta ut den och titta på den. Jag skulle kanske vända så. Att människan kan börja sträcka sig och se genom spegel. Ja, eller ta figuren så och möta figuren. Det var en fin bild, Lina, liksom, att möta alltihop. Exakt. Och nu plötsligt är den här figuren, människan då, inte inuti alltihop, utan nu ligger det utanför, och han när han väl vågar så kan han titta lite då och då och betrakta det här liksom. Ja, jag skulle byta den här figuren till han ska stå och han ska titta rakt. Stå och titta rakt fram. Ja, men det som symboliserar känslan rädsla, det var absolut tydligt bild. Ja. Ja, som människa kan se och det som jag tycker, och det som alltid har gjort mig så intresserad av konsten, eller begeistrad som man kan säga, det är det att konsten kan liksom lyfta ut det som finns på insidan och placera det på utsidan, så att det blir synligt och du kan ha en dialog och ett förhållande till det och på så vis möta det. Som vi pratade om rädsla, det finns jättemånga människor som sitter i rädslan. Kan du beskriva hur kan man gå ut från rädsla? Har du någon tips? Jag kan låta dig få en liten övning. Många gånger så när vi upplever rädsla så är vi ofta egentligen arga innerst inne bakom rädslan. Så att om du tar den här arge mannen här, ta den i handen och sätt den i ditt knä. Och sen så kan du fråga honom liksom så här att vad han kan vara arg på för någonting till exempel. Varför är han så arg? Och lyssna vad han säger. Han tappat tillit, förtroende. Han tappat sig själv. Han tappar bort sig själv. Han vet inte vem är han. Han vill inte leva. Han är inte nöjd med någonting. Det känns att han är trött på allt. Han har tappat lust, intresse att leva. Du ser vad fantastiskt liksom att
Den där figuren när du tar den i din hand och pratar, det är nästan som du sätter in ett USB i dig själv och sen börjar han prata med dig och ge svaren i din mun. Om du tar den här andra då till exempel, om vi fortsätter med det här, varför är den här mannen så frusen? Han fryser ända in i benen. Varför är han så frusen? Hans hjärta är fruset och det omkring också. Han vill själv känna det kallt överallt. Det är också att tappat glädje, livsglädje tappat. Han ser bara mörk omkring. Missnöjd. Trött. Inte glad. Vad fint Lina, vad fin Lina. Han vill inte lyssna, även han täckte öronen. Ja, eller hur? Han vill blunda också, inte se någonting. Människa som svårt leva i den här världen. En människa som har svårt att leva i den här världen. En människa som vill inte acceptera. Hon blir frusen, den människan. Han har inte acceptans. Vad som pågår omkring honom. Och det jag förstår att du hamnar i rädsla. Jättelätt. Intressant. Varför står han där och vad vill han dig? Jag tror det är vi själva reflekterar hur döden ser ut. Min döden ser ut inte så. inte min död heller. Inte min död heller. Nej, det är inte för mig faktiskt läskigt. Jag ser inte. Jag kan se på mitt sätt som ska vara lite ljusare. Men det kanske för många människor, de målar döden till någonting som är absolut hemska saker. Och det kanske just den här figuren strålar det mångas människor rädslor, objekt eller resultat. Jag tycker nästan han döden där ser lite ledsen ut. Han skulle behöva en ny kostym. Exakt, det skulle skapa, men det är ju helt ny kostym. Så vi kan bara ge möjlighet till andra sorts människor att se döden ser ut på helt annat sätt. Ja, den måste inte se ut på det sättet som den har gjort i 1000 år liksom. Ja, precis. Om vi tar den här sista symbolen då, Lina, den här våldsamma draken med svärdet, om du tar den i handen. Och den symboliserar allting som vi känner vill ta makten ifrån oss. Ta makten från våra liv, vill kontrollera oss, vill härska, vill bestämma, vill få oss till slavar, vill få oss att lyda. Vad säger den till dig? Ja, det är nästan mycket som eldsymbol. En symbol, jag vet inte, som själva... Men det är precis som du sa, att det kan vara skapande eller förstör. Ja. En energi som kan förstöra allt. Precis som vi pratade om förut. Elden, den kan tända ett litet ljus. Den kan göra varmt i ditt hus, som i kaminen som brinner här framför oss. Men kan du inte kontrollera den så kan den bränna ner hela ditt hus. Den kan bränna sönder hela ditt liv och dina relationer och allting du har omkring dig. Du bara står i en sothög till slut. Exakt. Även den här som visar makten. Ja. Hur vänder du den makten? Ja. Hur du kan ha den kontroll och din sinne. Jag hörde en gång en väldigt fin sak om makt. Att äkta makt kan bara användas på ett sätt. Att inspirera andra människor till att växa. All makt som bara bygger på att dominera och förslava människor och så vidare, den kommer att gå undra sig själv. Så nu, Lina, så har vi tittat
på de här sakerna, de här symbolerna. Så att det var Tack så mycket. jätteroligt. Tack snälla Lina, det var fint.